För att köra CUSME så behöver man ha en kamera och en mikrofon. Fast man behöver egentligen inte något av det. För att du kan köra det med bara programmet. Så här ser det ut. Vi har de videofönster som är uppkopplade här. Här ser vi en klassiker, ett tomt kontor. Den här stänger vi för att den är bara i vägen. Alla öppna fönster tar ju upp bandbredd. Och mesta av konversationen sker faktiskt via tangentbordet. Precis som IRC. Jag skriver hej. Så får vi se. Som ni ser så är uppdateringen inte speciellt snabb. Utan det är lite ryckigt, men det är ju början av den här utvecklingen. Vi stänger det här kontoret som hoppade upp igen. Och så stänger vi Homer. Jag behöver inte ha honom. Och så ser vi. Här kan jag ta fram vilka som finns. Det hoppar upp videofönster hela tiden, så jag stänger dem. Här ser vi de som bara tittar. Och här har vi de som sänder med kamera också. Där har vi. Jag stänger det där fönstret också. Stänger det där. Öppnar Jenny i Sverige. Där kommer den bilden upp långsamt. Det här är ju ett sätt att någonstans kommunicera via bild. Fördelen med det här är ju att man kan visa saker. Man kan visa sig själv, man kan visa någonting annat än mössa som man har stickat. Här frågar Jenny hur jag har det i Umeå. Tack vare att jag har skrivit i mitt fönsterrubrik vart jag är ifrån. Så det är ett ganska bra sätt faktiskt att tala om vem man är och vart man sitter någonstans. Ibland så kan man vinka som ni såg. Det var inte det jag skulle säga. Det här är ju mest för att ni ska få en liten inblick i hur CUSME fungerar. Och om ni vill så kan ni fortsätta titta på filmen eller trycka på återknappen.